advokaten Massi Fritz, varsågod. Tack så mycket. Ja, Hussein, nu är det din tur. Mm. Jag vet att det är svårt även för dig. Vill du berätta om Mohammed och hur ni stod varandra? Vi var ganska nära för att, som du nämnde förut också, att han älskade fotboll. Och jag var hans tränare på något sätt. Så att jag lärde ut tricks som jag har fått lära mig själv av kompisar. Så att jag gick ju också i fotbollslag här i Linköping. Så att Och sen om du kan prata lite högre, för det ger lite dåligt utslag på inspelningen här. Ja, går det bra att fortsätta för tolken? Ja, då kan du fortsätta. Ja, så vi var ganska mycket när det gäller fritiden då, spela fotboll och så. Han gillade ju stå mål. Så jag försökte så gott det kan och lära ut honom. Och det har gjort att det har blivit en starkare relation mellan oss två. Och jag är äldsta brodern, så att på något sätt är man en förebild. Mm. Speciellt om man har samma intressen. Musik också. Speciellt när han, för att sista året så åkte de familjen till Libanon och jag och Ali var kvar här i Stockholm. Mm. Eller i Sverige. Men han kom tillbaka. Ja, jag försöker. Mycket musik så hade han fått med sig från Libanon och jag är den som lyssnade mycket på musik hemma, så att ja. Mm. Hur gammal var du när? Jag var 14 år. Du var 14 år bara. Ja. Mm. Hur fick du kännedom om det här dådet? Jag var i skolan och min mentor kom fram till mig och sa att det är någon som söker dig. Så var det två civila poliser som kom fram och sa att de behövde snacka med mig, och sen så fick jag åka med i bilen och jag fick skjuts till sjukhuset där hela familjen var. Berättade poliserna för dig någonting? Nej, jag försökte. Nej, ingenting. Jag försökte fråga för att jag hade misstänkt att det är någonting med pappa eller att det är någonting med min mamma eller så, men nej, jag fick inget svar. Vem personligen berättade för dig om dådet? Vet du om det var någon i familjen eller var det någon annan? Ja, men det är ju väldigt svårt för mig att komma ihåg. Ja, den var säkert någon i familjen, men jag kommer inte ihåg mycket faktiskt. Och det känns bara som en svart bild. Mm. Hur var situationen på sjukhuset? Familjen? Och... alltså det var familj, vänner, släkt. Alla satt där. Och man känner att när man ser alla så anar man att det är någonting som har hänt. Något. Mm. Alltså när jag såg pappa så här. Andas, det går bra. Ta ett djupt andetag så fortsätter vi sen. Vill du, Hussein, beskriva hur den här händelsen har påverkat dig i din vardag, i skolan, fritiden, ditt mående? Du får fritt berätta med egna ord. Det har varit svårt. Väldigt svårt. Speciellt om man är duktig i skolan och man gillar skolan och man gillar att sporta och att det har förstört för mycket. Det har förstört för mycket. Ja. På vilket sätt? Nej, det är att
det är ju samma som mina bröder och som min bror och mina systrar, att vi måste närvara mycket hemma. Vi måste se till att mamma mår bra. Vi måste se till att pappa är stark. Vi måste se till att alla mår bra hemma. Så det har gjort att vi är inte närvarande i skolan. Vi har mycket frånvaro. Vi har mycket... Man orkar inte ta tag i allting. Och sen så är det inte lätt att liksom komma in i ett nytt samhälle. Det är en stor stad. Det är... Man känner på något sätt att folk tycker synd om en. Så att man kände att nej, jag vill hålla mig borta på något sätt. Och det har gjort att jag har hoppat av gymnasiet flera gånger. Jag hade 70% från var i nian. Ja. Beror det på den här händelsen och ditt mående? Ja, det blir inte enkelt. Man blir en helt ny person. Men en krossad person. En krossad person. Mm. Hur länge tycker du själv att ditt mående har varit dåligt? Alltså det kommer fram. Alltså det, av lilla enkla anledningar kan man må hur dåligt som helst. Är det så fortfarande idag? Ja, speciellt nu när jag har fått barn. Rädslan av att slumpen ska... Alltså att mina barn ska hamna i samma situation igen. Det gör mig, alltså det gör väldigt ont. Och man beter sig på ett helt annat sätt. Hur beter du dig då i de situationerna? Jag försöker vara en vanlig person, en vanlig pappa som tar hand om sina barn. Men alltså på något sätt så... Jag försöker lyckas med det, men ja, det finns någonting kvar där. Det finns någonting. Har du under den här tidsperioden på snart 16 år sökt någon hjälp för din egen del? Nej. Varför har du inte gjort det? Nej, men det... Jag vet inte. Jag försöker läsa mycket och försöker ta hand om mig själv på ett eget. Alltså på, för att jag vill ändå inte att... Nej, jag gillar inte att liksom att... Jag vet inte, men det kändes inte bra. Jag känner bara att nej, men jag klarar det själv, men... Man inser i slutändan att nej, det har inte gått bra. Det har inte gått bra. Behöver du professionell hjälp? Nu när mina syskon har sökt det så jag tänker mer och mer på det, men jag vet inte. Nej. Du stänger inte den dörren i alla fall? Nej, inte helt, men jag har ju fått det från pappa att det är lite, att det inte är enkelt liksom gå till och söka vård, speciellt när det gäller psykisk vård. Finns det också någon förklaring som din syster hade, att det är förknippat med kulturell åsikter och normer, att det är lite skamligt det här? Är det så? Jag tror att det handlar om det. Jag förstår. Jag ställer den frågan, försvararen också är intresserad av det, är lika bra att ställa den. Har du sökt någon form av skadestånd från försäkringsbolag eller brottsoffermyndighet? Nej. Nej. Då har jag inga fler frågor till dig. Tack. Och inte tack, ingen fråga, nej.